it to me. För att du skulle överraska dig. Vad fin. Har du stickat den? Mm. Älskade syra. Tack. Varsågod. Ja, den här behövde jag verkligen. Ja, jag trodde det. Mm. Nu tar vi det. De är så noggranna här på institutionen. Jag läste i tidningen att er ryske kapten blev uppäten av en isbjörn. Ja, då får en norrman istället. Vad är en norrman? Det blir en sabla röra. En tysk expedition på ett svenskt skepp, norsk skipper, rysk besättning och engelska deltagare. Noaks ark på äventyr i ishavet. Det är väl ingenting att skoja om. Men jag är försäkrad. Ska du med en där till? Isbjörn. Vad säger de om det här då? En elektronisk sekvensdetonator som kan ställas ner till 20 sekund. Signerad Gustav Dier. Och vad ska den vara bra för? Om man vill spränga en stor bergsluttning och alla laddningar detonerar samtidigt. Ja, då får du ett ljusdag. På mitt sätt faller materialet som en lavin och blottar en ren bergssida med massa vackra fossiler. Geologer vill ha det friligt runt omkring oss. Men Gustav, titta hur du ser ut. Du vill packa ner något snyggt på kvällen i alla fall. Ja, min tröja. Din smoking, det var väl tjusig ombord på en båt. Romantiskt menar du? Vad skulle vara för fel med det i så fall? Sofie, det finns en kvinna ombord. Hon är vetenskapsman precis som alla andra. Men hur gammal är hon? Vad heter hon? Är hon gift?